Nu ska vi se om vi kan gräva mer guld här nu. För att vad vi pratar om nu, det är om Triss nämligen. Och vi har Kjell Djuphammar från Nynäshamn här. Välkommen hit. Hur är det med dig? Ja, det är bra. Än så länge. Ja, du var härligt att ha en lite OS-medaljörer här i studion, eller hur? Ja, det är det. Ja. Duktiga. Nu är det din tur att gräva guld. Du verkar ha en strategi där i varje fall. Ja. Lyckonummer. Ja. Då ska vi se vad det kan bli för någonting här då. Chans till 5 miljoner som sagt. Börja på en 500 000 och en. Du är pensionär, har jag förstått. Ja. Vad gjorde du i ditt yrkesverksamma liv? Jag är målare. Målare? Ja. Ja. Har du några tankar kring vad du ska använda de här pengarna till sen? För pengar blir det, det vet du ju. Inga alls än. Nej. Det är ju bra. Ska vi se här. 2 på 250, 2 på 100. Där hade vi 1 miljon till. Och jag ser 3 hundringar där. Bra. 100 000. Tackar. Du får inte någon spontan tanke på vad du ska göra? Nej, inte nu. Nej, det blir inte måla om någonstans i varje fall. Nej, nej. Det blir det inte. Du, tack så mycket och grattis till pengarna, Kjell. Tackar. Mm.